Välkomna till EFN Råvaror. Det är den 1 september och vi ska blicka både framåt, bakåt i tiden och mot uranbrytning. Silver och platina hör till den här veckans råvaruvinnare, även om matcha-te och annat grönt te har seglat upp som en joker på råvaruhimlen. Japansk missväxt bidrar till prishöjningar på mellan 50 och 100%, rapporterar CNBC. För vår återblick för råvaruåret som nu går in i höstfasen har vi vänt oss till Christian Kopfer på Handelsbanken, förstås råvaruspanare där. Han summerar ett hittills mycket händelserikt råvaruår. Ja, men det har varit ett väldigt intressant år så här långt. Jag tycker mest intressant är på industrimetallsidan. Vi har sett ett ganska så relativt sett väldigt solid utveckling. Framförallt koppar och zink har hållit uppe betydligt bättre än råvarupriser i allmänhet. Vi ska ju komma ihåg att vi har nästan de flesta av råvarorna, sånt som stål, skogsprodukter, energipriser, olja. De är i princip nästan samtliga på nära eller på cykliska bottnar, typiska cykliska bottnar. Medan vi ser betydligt starkare fundamental utveckling för exempel några av industrimetallerna, inte alla, men några av dem. Och där ser vi också klara skillnader i den fundamentala situationen. Alltså vi ser lagerutveckling som är ganska starkt utvecklande. Vi har fått ner lagren ordentligt i koppar och zink exempelvis. Så det sticker ut. Ja, vi får hoppas att en konjunkturåterhämtning lyfter råvarupriser. Att det däremot svängt väldigt mycket i flera tillgångslag, det är någonting som hör till vanligheterna i råvarornas värld. Så här lyder Christians resonemang. Det har ju varit nästan monumental osäkerhet om alla utspel. Jag tror det kändes som det hände mer på 4 första månaderna 2025 än vad hände de senaste 4 åren typ. Med alla... Allt från det ena till det andra. Va? Mot de galenskaperna slog nya rekord konstant, kändes det som. Så visst, det hoppas absolut inte fortsätta på den nivån. Men att det är hög volatilitet och osäkerhet, det är ju liksom, det är lite name of the game tycker jag på råvarusidan. Och guldet fortsätter slå rekord i all den här osäkerheten. Ja, men exakt. Guld och egentligen silver, det är ju lite... råvaruvärldens humle och dumle kan man säga. Det är ju, som jag ser det, så är det en temperaturmätare på all galenskap som pågår i världen. Så att, med sanning och modifikation. Men om du tänker då, jag tror det var den dagen när Donald Trump föreslog det här rekordartade tullarna. Man har ju förklarat ekonomisk krig mot i princip varenda land i hela världen ungefär. Ett undantag kanske. Så då slog ju guldpriset rekord just den dagen. Så liksom det är ju liksom en temperaturmätare på den typen av dumheter egentligen. Sen finns det vissa saker som spelar i linje med andra råvaror. Till exempel ett lägre räntetryck är positivt för råvaror i allmänhet, inklusive guld. Alltså att man får en mer expansiv penningpolitik i världen. Det är ju i grunden någonting som innebär att man trycker mer pengar. Och samtidigt som man håller inflationen under kontroll, så är det positivt för både guld och andra råvaror i det läget. Men typ andra saker, handelskrig, extrem geopolitisk osäkerhet, enorma skuldberg i USA, i Frankrike, delvis Kina, Japan. Det är något som egentligen enkom är positivt för guld just. Ja. Så vissa saker är verkligen den här temperaturen på mycket elände och galenskaper. Galenskapen gynnar guldpriset alltså. Däremot påpekar många bedömare som den här bilden visar att guld- och silverpriset kanske inte riktigt har varit som humle och dumle i den bemärkelsen att guldpriset i alla fall historiskt är starkare eller har gått starkare än vad silverpriset har. Det här skulle kunna gynna silverpriset i händelse av en återhämtning, en normalisering. Alltså den här pilen skulle peka neråt och silverpriset skulle närma sig guldet. Vi får se hur det blir med den saken. Och vi byter råvara till uran. Svenska regeringen har nämligen öppnat för uranbrytning i närtid enligt en proposition. Det finns även ett förslag som tar bort kommunernas vetorätt som ligger på remiss. Christian Kopfer upplever att det finns en not in my backyard-problematik, att många svenskar välkomnar kärnkraft och uranbrytning, men desto färre vill ha det i nära anslutning till hemorten. Nej, men det är ju ett hyckleri i den meningen tycker jag. Att, det är ungefär som att vi vill producera elbilar, säger vi. Om vi tar det som exempel. En elbil innehåller mycket mer koppar än en traditionell
en bil som har förbränningsmotor. Och så vi vill gärna ha elbilar. Och så råkar det vara att vi har mycket kopparfyndigheter i Sverige, men vi vill inte producera kopparn här. Alltså, jag bara tycker att det resonemanget inte går ihop. Och på samma sätt tycker jag det lirar dåligt på uransidan. Så vi vill ju ha kärnkraft, men man säger, var ska vi ta uranet ifrån? Ja, inte vet jag, säger någon, men är absolut inte härifrån. Men, ja. Men är det finns en säkerhetsaspekt i det då? Att man ska vara självförsörjande också? Ja, det kan det ju också vara givetvis. Men sen ska man komma ihåg att det finns ju stora uranfyndigheter i vad som man kallar för Sverige då, eller EU-vänligt sinnade kontinenter eller länder som Kanada och Australien. Så det är inte så att det inte finns. Va? Men jag tycker ju också, om det finns uran i landet, varför inte använda de resurserna? Och man kan göra det på ett bra sätt, givetvis. Och på ett ekonomiskt lönsamt sätt. Sedan en fråga blir förstås vilka det är som ska bryta det här uranet om de regulatoriska portarna verkligen öppnas. I Sverige finns på smålistorna några aktörer, men kanske vore det bäst med ett större internationellt eller ett större svenskt gruvbolag som tar sig an uranutmaningen. Jag hoppas och delvis tror kan man väl säga på att det måste vara etablerade bolag som bedriver gruvdrift i Sverige. Alltså man har en väldigt stark uppbackning rent finansiellt. För vi vill inte ha en situation där det kommer in någon form av lycksökare där man inte har uppbackning finansiellt. För vi har haft exempel tidigare i Sverige på bolag som startat gruvverksamhet och sen så har det gått något knas. Och så har man då försvunnit med svansen mellan benen och lämnat då resterna till skattebetalarna. Vilket absolut är en situation som är avskyvärd miljömässigt och även då ekonomiskt. Och vi vill ju ha in bolag med starka finanser. Om det nu pratar om utländska bolag, och har vi då kanske ännu bättre ur viss synvinkel att vi har svenska bolag som producerar i Sverige. Eller svenskägda bolag. Men också även givetvis där då, att det är uppbackat finansiellt. Det är ju en superviktig fråga eftersom gruvor är en sån verksamhet där saker och ting, ja, det är som i alla verksamheter givetvis kan någonting gå knas. Men blir det något stök och bök i en gruvdel så kan det få väldigt stora miljömässiga konsekvenser och då måste man ju ha en möjlighet att finansiellt klara av en sån situation. Nästa råvara i vår sändning är kopparn som vi länge har gått och hoppats på en prisupphämtning. Koppar är också en råvara som förknippas med den globala konjunkturen, vilket också kommer att spela en avgörande roll för priserna framåt. Ja, men man får komma ihåg det att många säger men det är så många som är positiva till koppar och det händer aldrig något. Nej, men alltså, vi måste titta på var vi befinner oss. Vi har ju i grund väldigt svag världsekonomi. Europas konjunktur ligger ju och kämpar på botten typ. USA är svagt i många avseenden. Kina har varit svagt. Vissa tecken på att man har vaknat till första halvåret i år. Och som ett resultat av detta har vi sett väldigt många råvaror har ju haft en väldigt svag utveckling. Man har ju sjunkit i pris kraftigt och vi ligger på, som vi pratade om inledningsvis, vi ligger väldigt på eller nära cykliska bottnar. Så är det inte på koppar. Vi är inte så långt från rekord på koppar. Alltså det man får komma ihåg. Många säger att koppar går svagt. Men kom igen, det är ju nära rekordnivåer. Sen har den här riktiga rallyt inte kommit, men vilket är högst naturligt med tanke på att vi har en svag ekonomi i världen. Dr. Koppar, som råvaran kallas, må vara förknippad med världsekonomin, men den är inte helt utbytbar. Aluminium används i allt högre utsträckning, påpekar Christian Kopfer. Men det används mer och mer aluminium för att bygga transmission, alltså överföring av kraft i världen. En metall som är betydligt billigare, för vissa har den också nackdelar. Men den leder helt okej. Jämfört med koppar, långt ifrån lika bra, men den leder ström. Och den är mycket billigare per ledningsenhet så att säga. Så blir det för höga kopparpriser, och vad är det då? Ja, men säg $20,000 bara för att ta en siffra. Det skulle ju vara för höga priser, men alltså, uthålliga höga priser kan ju vara kanske röra sig upp mot $15,000 per ton, och då är det ändå 50% högre än vad vi har idag. På lite sikt. Sist i programmet ska vi blicka mot oljemarknaden där Ryssland och fredsförhandlingar rörande Ukraina förstås är en viktig faktor. Kanske kan det påverka utvecklingen framåt, även om, som Christian Kopfer berättar, kriget hittills inte riktigt stoppat rysk oljeexport. Alltså Ryssland har ju varit ganska duktiga på att få ut sin olja.
på världsmarknaden. Det pratas ju om att man försöker strypa Rysslands förmåga att få ut sin olja på världsmarknaden, men det har inte varit så jättelyckosamt. Sen ska man ju komma ihåg att det som Trump-administrationen med Trump i spetsen givetvis då har pratat om är ju att belägga länder med sanktioner som handlar rysk olja. Men dilemmat med det spelet är bara att det är ju någon form av chicken race, eftersom skulle man lyckas med att begränsa Rysslands förmåga att få ut sin olja på världsmarknaden, vad skulle hända då? Ja, då stiger priset på olja kraftigt. Eftersom Ryssland är världens näst största producent. Det är ju inte det är inte önskvärt för många. Inte önskvärt för många, särskilt kanske för Donald Trump som gärna vill se låga oljepriser. Vi på EFN Råvaror tackar för oss. Vi är tillbaka igen om en vecka. Vi ses då.